Det är typ och jag, Ida. Nej, men... Hallå, nej, ska jag skojar. Nej, men... Jag gör det också, jag fick slut på minne. På min, på närmast. Ja, jag får slut på minne hela tiden. Ja, det här är Toby och Måns. Jag heter Måns. Och vi är på väg till Thumbs Up. Och nu går vi snart in i massa människor. Hej, hallå, hej. Det här är Emil. Det här är Mickes kanal. Ja, du är taggad. Vem är du taggad, Manfred? Du har två kameror mot dig. Ja. Swag. Hej Egon, nu skriver vi våra namn på Egons gips. Jag vill skriva. Då kommer jag också. Okej, okay, då skriver vi Egons gips. Alltså jag kommer behålla dig. Gud vad fint. Det ser ut som ett S. Känns inte jättemycket. Sådär, jag skriver. Hej. Hej, nu ser man ingenting i min video till skillnad från din. December 2012, tror jag. Ja, då började jag göra. Nej, jag var inte aktiv. Men jag gjorde videos då. Och de var inte så bra jämfört med nu, tycker jag själv. Men det var då jag började. Det var faktiskt inte responsen, det var bara att jag tyckte det var så sjukt kul att så här, prata med sig själv. Låter så. Ja, jag tycker det är jättekul va. Det är, responsen är så här plus. Jag började med YouTube 2011. Jag började hjälpa Daniel Norberg med... Stå, var lite allt i allo. Det är jag som har de skakiga tagningarna med kameran. Alltså. Jag tar på mig allt det ansvar. Och sen 2013, förra våren, så blev jag lite sur när jag såg Sverigedemokratisk ungdom lägga ut en reklamfilm. Och då gjorde jag en parodi på den och fick god respons. Och då kände jag, ja, då kanske jag ska hålla på med det. Ja, nu ska vi snacka vloggar. Ja, just det. Ja, ah, nej, vänta, jag vloggar. Sminkvideos med. Sminkvideos, ja. Mm. Är ni ihop, eller? Boyfriend does my makeup live. Men lite gaming. Alltså, jag har alltid velat göra gamingvideos, men jag har alltid varit rädd att göra det för att jag har alltid trott att YouTube kommer att plocka ner det för att det är copyright. Är det så? Är det så? Ja. Så är det, fast inte på många spel alls. Så jag vet, Nintendo är väldigt jobbiga med sånt. Ja, många Nintendo-videos jag har gjort har inte fått någon reklam på överhuvudtaget. De har plockat ner det, men de låter henne inte få reklam på det. Så de slår sig själva i foten. Vilka spel eller konsoler är det liksom, om man gör det som man pinnar? Minecraft. Det kan du göra exakt vad som helst med. Så det är därför det är bra att göra Let's Play som Minecraft. Det är därför antagligen många gör också. Vad är du mest känd för? Mina alla peruker, tror jag. Nej, men jag är väl... nu är det nog parodi på Melodifestivalen som folk känner igen mest. Sen är det ju Idol vem jag är ett tag. Alltså. Och där känner folk igen mig, tror jag. Sen är det för min frisyr. Och för min dåliga lukt. Men det är det som jag känner. Ja, vi har gjort lite video på YouTube några gånger. Ni två är ju... om man säger provokatör och jag kanske också provokatör. Den första videon jag såg med dig, då hade du klänning på dig. Jag startade min kanal 2006. Och det är samma kanal som jag lägger upp saker på nu. Nästa podcast. Ja, vi är ju Hej, vi är en podcast. Eller Hejpod, som vi brukar kalla det. Det är jag och Filip och Jakob som är här idag. Och vi kan sitta och snacka i typ 2 timmar eller någonting. En gång i veckan. Om allt möjligt. Vi brukar kalla det Sveriges hemskaste podcast. För att vi är hemska. Jag är ena halvan av Alla har en podcast. Jag heter Alexander och jag kör podcasten tillsammans med Joel Adelsson från Arbetsrådet.com. Om PewDiePie skulle börja göra videos på svenska bara, då kanske det skulle liksom vara så himla kul. Alltså, det är väldigt många som blir upprörda. Men är det fortfarande liksom i ett ganska tidigt stadie så...
bytbara. Alltså det är liksom att för alla då som man kanske tappar, alltså svenska, pratar man svenska så är det ju ofta svenskar som kollar, och många svenskar är ju väldigt, väldigt duktiga på engelska och förstår engelska väldigt bra. Så att det skadar nog mer i så fall att byta från engelska till svenska, och det är ju inte det som är fallet här. Take a look at what you have. Jag tänkte du skulle få smaka en sån här. Jag är mest så här livrädd just nu. Ja, jag med. Alltså det luktar ju ingenting. Luktar? Alltså, det luktar någonting. Det luktar inte gott. Åh fy, ja. Det luktar hundgodis typ. Nej men fy fan, okej. Okay. Varsågod, smaka något till. Vänta, alltså hur så här? Får Egon vara lite sativ om det är... Eller om det behöver du det? Nej, jag behöver inte det. Nej. Smakar du bagel? Alltså jag kan vika så här. Du måste äta. Oh my god, men vad är det? Nej men det är bacon och candy. Läs in något fel nu efter. Ja precis. Det så här. Kan innehålla spår av... Av svin. Alltså det smakar typ gelatin. Men nu har vi varit och handlat på Subway och nu verkar det som att det händer någonting här borta. Men jag har faktiskt ingen aning om vad det är som händer här borta, men alla är här. Det är här det händer. Vad är det som händer? Jag gillar pannkakor. Nu kör vi Ninja och jag ut och det här är Isa. Det är ingenting här! Det är ingenting här! Men nu har attackerat mig istället. Det där var ingen geting, Marcus. Nära. Ja, det var randig. Nej! Nej! Semifinal. Va? Pajlar du? Det är rakt upp. Det går inte. För att alla filmer kommer känna på oss. Jaha. Du attackerade på ballongen. McDonald's. Ja. Nu så har jag fått låna Loves portabla mobilladdare och så ska vi gå till Skinnareviksberget dit Ida och massa andra YouTube-människor gick. Och så nu följer vi efter Klara här som hittar dit, tror vi. Vi litar på dig, Klara! Hej! Vad gjorde ni? Det var inte jag! Jag skulle vinka så bara smacka honom. Nu spelar jag in hon spelar in när jag ska spela in, för jag har inte spelat in den. Jag hoppas att jag var på YouTube nu. Ja då, det kommer en. Ja, hej. Jag syns inte. Nej, nu syns du. Nej, men sätt dig här istället. Det här är den berömda Ida Hammarbäck som inte är jätteberömd. Det är liksom jag och Ida, det är vi som inte minns Play och inte blivit bjudna på Guldtuben. Nej, men det är vi. Ja, det är liksom klubben, precis. Det är du och jag, Ida. Nej, men hallå, jag ska... Nu är vi på Skinnareviksberget och Lovet, så jag tänker gå snart. Och nu är jag precis vägen för alla som är här. Det är lugnt. Hej! Det här är tjejen som smygfotar mig hela tiden. Alltså det kommer där. Nu ska vi säga hej då till mig. Vi har redan sagt hej då till många, men nu så ska vi skiljas åt lite ännu fler personer. Nu har jag och Love precis sagt hej då. Och där fick jag slut på minne för typ 17:e gången eller något. Så det här blev vad jag då klippt ihop från Thumbs Up och YouTube-gatheringen som var i Stockholm. Jag vill tacka Manfred så mycket för han gav mig en biljett till Thumbs Up helt gratis, även fast jag egentligen hade kunnat köpa den. Det märktes nog att jag var inte alls lika bitter och Mikael frustrerad som jag kan verka vara på Twitter då och då. Jag vill tacka alla arrangörer som ordnat med den här sammankomsten och panelen och allting. Så extra stort tack till The Swedish Lad, Dreaming Carpet och Favorit Anton. Dock var det ju bra synd att jag och ett par andra YouTubers missade själva hoppvideobilden eftersom att vi var åt då, men... Ja. Under Thumbs Up så har jag fått kännedom om flera YouTubers som jag inte kände till tidigare, och så har jag även fått en del nya vänner, tror jag skulle kunna säga. Det var himla roligt att liksom vara med andra vloggare och speciellt träffa några av mina tittare också, för jag träffar inte så ofta några av mina tittare.
Eller någon gång i månaden kanske då, men. Och jag tror att allt det här liksom har inspirerat mig och motiverat mig lite extra till att göra flera videos nu. Som jag ska försöka hålla så här lagom långa så det inte blir typ 20 minuter. Jag är ganska säker på att det kommer en ny video redan senare i veckan. Så om ni vill se den är det bara att klicka på prenumerera-knappen så kommer ni få upp den i flödet när den är utlagd. Och ifall ni gillade videon så tycker jag att ni kan klicka på thumbs up. Haha, jättekul. Och med det så säger jag hej då. Ha det bäst.